She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. Falling and it's worth everything. Ja, Måns. Hej. Vad händer nu? Jag med lite pengar. Ja, och vadå? Ja, det tänker jag faktiskt inte avslöja. Det får du visa sen. Ja. Nej, men vi åkte från Sveg nu. Ja. Vi har släpvagn där bak. Och det är inte så långt heller. Nej, vi är grannbyn kan man säga till Sveg. Dag ett. Vagn, kväll. Det blir skitkort. Så det kan bli lång kväll. Det kan det bli. Inte på film, men bredvid. Det får vi se. Ja. Det är inte omöjligt. Hörru Måns, nu är vi i Vemdalen. Ska vi inte passa på att sno en skoter? Det lär ju finnas en skoter här någonstans. Jag vet än vi kan sno, ja. Men, ja, men vet du en sån här, du vet en skoter köpa vatten? Ja, jag vet. Ska vi ta en sån? Ja, det gör vi. Jag vet den här borti. Annars så vet jag ett annat ställe, och det är borti. Där borti, Nej, men då gör vi den. Han lär vi stå här någonstans tydligen. Men inte där då? Ja, men den där gubbe. Vi kanske står inomhus. Testa gå in här. Vi testar gå in här. Skära någon bil här. Det blir kul det. Vi stänger av. Åh, så är det en stopp. Här är djuret. Nu ska knycka. Nej, knycker vi. Vi knycker med plånboken. Har du redan legat på sjöbotten, tror jag. Redan? Ja, du har aldrig gjort något annat än den här maskinen. Känner mig safety nu när man håller. Vad fan betyder det där? Vad står det där? Det står ju fint. Nu får ni fan berätta vad ni ska göra. Måns Hedberg. Jag får fätta in alla kontakter. Oh, hur gör man det då? Perfekt. Vad är det för syfte? Vad är det med den kroken? Det är klart det ska vara fett. Fett men nice. Här ska man känna. Efter man åkt i 40 minuter full gas. Då är det bra att känna. I just wanna drink with this girl all day. I don't wanna think, I just want to play. Keep me underneath the sheets while we sleep all day. I just wanna feed everything I crave. I recall the first day that I met you. How could I forget you? No, I don't regret you. Hope I don't upset you. I miss laying in bed to your head up on my chest. You were never second best, boo. Sipping on some liquor, we remember all the good times. Live a little quicker, thinking bigger, wish we could climb. Look up in the mirror, seeing clearer for our first time. Just a couple sinners, man, I wish I could reverse time. Yeah, we fake it till we make it. Slicka han sig för lemon. Tjena! Ska du ner på biltema? Ta på bilen. Åh, gå nu, ladda upp för fan. Här då. Det här är ett tråkigt liv att stirra in en träbyggnad. Hitta en skoter till slut. Ja, hittade någon vi kunde stjäla i alla fall. Det är jävligt bra. Ska du ut och åka en sväng imorgon då?
Vi måste pröva. Fy fan, det går första gången. Ja, vi prövar. För fan. Men inget... Inget skratt heller. Vad ringer nu då? Pölsa. Vad ska du då för då? Han fyller fan år, jag har glömt att ringa. Jag svarar inte på det, jag är förbannad på honom. Jag må han leva, jag må han leva. Parapapam! Ja, jag hade ju bara gamla bilder på dig på min telefon. För jag har lagt ut alla andra på Facebook. Du vill inte lägga upp min skit. Nej, inte du heller på mig. Jag hatar dem jag. Ja, jag vet det än. Men... Bara ångest. Vad så fan händer nu? Klockan är... Grabbar, det här ska ni veta. Nej, för nu filmar jag. Kuken är blind. Det filmar jag. Klockan är halv ett, vad fan ska vi göra? Jag har blivit påtvingad ut och träna. Ja. Ställer upp imorgon. Av Thomas, Kroik och Polarn. Teamet alltså. Ja. Men vi är trots allt ett team som Thomas brukar säga. Nej, perfekt. Så att jag ställer bara upp, jag bara gör jag. Ja. Ses i hemlig ställe. Under på sjöbotten. Ja. Nu är kameran framme. Fokus nu. Vad är det som händer? Han ska gå på hårdast direkt, ska jag. Jag gillar inte filmen. Nej. Här då. Fan, står du pissig? Ja. Soppaleverans. Han var bra. Och jävlar, han går då. Helvete. Han har kört då. Enda träningen nu inför imorgon. Det kommer inte bli någon morgon då. Det kommer sänka ner. Nej, det är bara gasa. Det är bara gasa. Det går ju inte bra, eller? Det går bra, eller? Yeah.